You will find your life vest under your seat. Pull the vest over your head and pass the straps around your waist and tie underneath the jacket in a double knot. Välkommen till Bergen, av säkerhetsskäl ber vi dig behålla säkerhetsbältet fastspänt. Hålla stolshuggen och bordet uppfyllda. Stora elektroniska enheter ska du packas undan. Samt utrymningsvägen fria från halva gång tills skylten med säkerhetsbältet är slut.